Nya reaktioner på nya turer i kriget i Iran. Välkomna till Börsfrukost. Det är en ny, lite kortare handelsvecka. Det är måndag den 11 maj och jag säger varmt välkommen till Peter Hedlund, analytiker här på EFN. Ja, men tack Nicke. Riktigt roligt att ha dig här. Det händer ju saker fortsatt geopolitiskt. I helgen så gav ju Iran till slut svar på USAs fredsförslag. Innehållet inte känt. Donald Trump kallar det dock fullkomligt oacceptabelt på sociala medier. Så det känns ju inte som att man är närmare varandra nu än innan helgen. Nej, och jag tycker inte det är särskilt förvånande heller, men börserna har ändå hållits uppe på de här fredsförhoppningarna. Sen såg vi faktiskt lite ovanligt att oljan föll tillbaka lite, men också börsen i fredags. Men idag blir det mer det här normala mönstret när oron ökar, oljepriset stiger och börsen faller tillbaka. Men oljepriset är ju upp över 5%. Ett fat Brent-olja kostar $105. Samtidigt som vi ser liksom att vapenvilan håller så är ju Hormuzsundet fortsatt stängt. Det är så. Fortsatt är ju en stark tro på att oljepriset kommer falla tillbaka. Antagligen som du säger, att man tror att Hormuz kanske kommer öppnas så det kommer ändå vara en vapenvila som till slut håller. För det kostar väldigt mycket för alla inblandade att fortsätta kriga. Det är ju så att Trump och Kinas president Xi Jinping ska träffas i slutet av veckan. Väntat här är ju att det är ganska känsliga frågor som ska diskuteras, bland annat Iran men också handel, Taiwan och AI. Det är klart, det är många viktiga frågor och det är väl inte säkert att de två kommer överens jättebra heller. De är väl inte bästisar. Handelskriget har ändå Trump varit tydlig och pekat ut att Kina är ju huvudfienden. Och nu är det också att desto längre Hormuzsundet är stängt, desto mindre olja kan ju Kina köpa från Iran. Och sen så såg vi också inflationssiffror som steg här i Kina, vilket delvis kan vara positivt, men de vill inte ha för mycket inflation heller. Och billig olja vill de definitivt ha, det får de inte nu. Ja, vi fortsätter att följa det här. Vi ska lämna geopolitiken lite grann. Vi har fått en rapport här på morgonen. Utbildningsföretaget Academedia redovisar ett förbättrat justerat EBITDA-resultat på 438 miljoner kronor för tredje kvartalet i deras brutna räkenskapsår. Organisk tillväxt 6,3%. Peter, du var inne på att vi har börjat få vänja oss vid ganska bra rapporter från Academedia. Ja, men det tycker jag. En längre period har de ändå vuxit organiskt, vässat marginalen. Man har också sett det i kursutvecklingen som varit väldigt bra. Egentligen sedan debaklet när Mellby Gård skulle sälja till Akelius. Marknaden var orolig att det här skulle bli någon välgörenhetsorganisation egentligen, snarare inte ha någon vinstsyfte. Men där rättade det till sig ganska fort och nu ser man att de gör det bra ifrån sig. Man glömmer också bort att det är lite av en dold serieförvärvare. Man gör i snitt 5 förvärv per år. Och det är inte bara politiskt utsatta svenska skolor, det är ändå förskolor, det är internationell verksamhet, det är yrkesutbildning. Så att det som gick lite klenare det här kvartalet var ju faktiskt dock de politiskt utsatta områdena som svensk grundskola och kanske gymnasieskolan också. Ja, men det är spännande att se hur det utvecklar sig i de olika regionerna och segmenten. Jag vill också hinna nämna ett bud. Altor vill köpa smalcap-noterade Sleep Cycle. Budkursen på 24,50 motsvarar en premie på 47% jämfört med stängningskursen i fredags. Det här är ett totalt budvärde på 497 miljoner kronor, Peter. Ja, och det här lär gå igenom. Det är ändå trevligt tycker jag att vi börjar se de här buden, för småbolagen är väldigt pressade. Vi har en ganska dyr börs med stora bolagen. Så att bud på småbolagen känns väldigt logiskt. Vi hade ju Sint tidigare, vi hade Nilon-gruppen och så nu då Sleep Cycle. Alla har gemensamt att de har gått väldigt dåligt för börsen de senaste åren. Här har ju 2 huvudägare redan accepterat, där bakom är det många småägare, så det här går nog igenom. Medan Sint handlas över budkursen också, lite mer tveksamt när ledningen ska köpa ut den. Nilon-gruppen lär också gå igenom. Ja, det blir spännande. Vi får ju gissa på att det blir en rusning idag i alla fall. Men som du säger, det är ju nära 63% av aktierna som då har åtagit sig att acceptera budet. Altor vill ju ha 90% av aktierna för att budet ska gå igenom. Precis, och det är för att man måste ha 90% för att kunna tvångsinlösa resterande 10 avnotera bolaget. Så det är standardförfarande egentligen i alla bud nästan. Vi ska väl också hålla lite koll på
Balder idag handlas ju utan rätt till Norion-aktier och nu så öppnar Stockholmsbörsen. Det är en ganska sur börs som vi ser. Stockholmsbörsen är ner 0,2% i inledningen, men framförallt så är det att majoriteten av bolagen på OMXS30 handlas i rött territorium. EQT, Volvo är bland förlorarna tillsammans med Epiroc, Motströmmen, ABB, AdTech och Ericsson som alla stiger lite grann. Academedia stiger 2,5% på sin rapport. Balder ner 5%. Det är lite mindre än det som vi trodde baserat på att man handlas utan rätt till Norion. Ja, jag trodde nog kanske 7% om man kollade på stängningskurserna för börsvärdet. Samtidigt handlas ju Norion också ner lite här nu och det är väl mycket troligt att det kan komma ett säljtryck där när alla de här Balder-aktierna får Norion i knät. Det har institutioner också, de kan inte ens få äga Norion eller inte vill äga. Så att det är inte rimligt, eller ja, det här var ju känt så att säga, så att man kan diskutera vad som är inprisat eller inte. Men ja, 5,5% till 7%, det är klart. De flesta som ägde Balder gjorde det kanske inte för Norion heller och känner inte att det svider lika mycket som just att tappa hela börsvärdet. Nej, och vi kan också säga att Handelsbanken har höjt rekommendationen till köp för Balder idag efter rapporten i förra veckan. Sleep Cycle, där har vi inget avslut än, men det ser ut att bli en uppgång på 45%. Så det är lite mindre än vad premien var. Men jag tänker ändå att det här är en kurs som har gått väldigt dåligt på, bara i år så är den ju ner över 30%. Ja, men även det är lite naturligt för att om man accepterar budet nu så är det en acceptperiod och pengar ska betalas ut så det går ju som miste om räntan tills det sker och sen finns det alltid en liten risk att budet faller om än en möjlighet att det skulle höjas också om man nu ska vara positiv så att det är väl inte en ganska standard att inte nå riktigt upp till budet om man inte tror att det ska börja höjas som i Sint, det vill säga att den var över. Kan också notera att det är fortsatt lite bubbeltendenser där, nu ska jag säga det går fort. Silex upp 12% och Sivers hade jag på 10%. Så de här halvledarbolagen som är så hypade fortsätter alltså uppåt idag. Även Novo stiger 2% på nyheter som jag inte kan se utan... Det får vi titta vidare på och jag noterar samtidigt att Intrum fortsätter att backa efter deras besked om kapitalanskaffning på 7,5 miljard i förra veckan. Ska vi också nämna Garo som flyttar produktion från Polen till Sverige. Det som då ett led i bolagets långsiktiga strategi för ökad effektivitet och konkurrenskraft tyckte jag var lite spännande som ett tecken i tiden. Ja, man undrar här om det är så att det helt enkelt är Polen har ju varit väldigt starkt länge och vi kanske har tidigare haft möjligheten att producera billigt där. Nu kanske det rent av är så att det till och med billigare att producera i Sverige vissa delar eller åtminstone inte nog mycket billigare att det är värt det att ha 2 separata enheter. Eller så är det att Garo går lite knackigt och helt enkelt har mindre volymer och jag måste konsolidera till en enhet. Jag vet inte exakt bakgrunden där. Noterar också AK faller på utdelningen under ganska hög omsättning. Och som du sa, Intrum, den emissionen tror jag kan vara riktigt dyr i och med att man har en garanterad och det är en emission som var större än börsvärdet. Så det är klart att där vill garanterna ha en ganska låg kurs eller väldigt hög ersättning för att garantera. Vi har fått avslut i Sleep Cycle nu. Aktien är upp 46%. Jag vill blicka lite framåt också, Peter. Det är ju ganska mycket som händer i veckan. Vi säger ju att rapportperioden går mot sitt slut. Samtidigt så skulle jag säga att den här grafen indikerar att det ändå är ganska mycket kvar som händer. Vad ser du fram emot i veckan? Ja, men det är klart, storbolagen är ju i det närmaste klara. Men småbolagen har ju fortsatt många veckor kvar med rapporter. Det kan tycka att Coffee Stain är lite roligt där. Avknoppning från Embracer som har egentligen rapporterat förhållandevis bra. För man visste att det skulle vara en tuff rapport. Och nu ska vi se då om man kan följa upp det här eller om det verkligen syns att det börjar liksom stagnera lite för mycket. Vi har också nykomlingarna Wii Sports och Arctic Falls där Arctic Falls har lite att bevisa. Och ändå lite större bolag så har vi Klarna i USA som också har en hel del att bevisa där på kostnadssidan framförallt. Tillväxten var ju bra. Klarna kommer på torsdag, då är Stockholmsbörsen stängd, likaså Danmark, Finland, Norge är stängda och
värt att då ha koll på är, vill jag säga, att WeSports, den vdn intervjuas här i Börsfrukost i morgon. Jag tycker att det också ska bli väldigt kul att läsa Riksbankens protokoll från senaste räntebeskedet och se om man kan få höra lite mer detaljer om vad de olika ledamöterna funderar på just nu. Ja, de har ju ett utmanande beslutsunderlag kan man säga, med en matmoms som håller ner inflationen. Du har den här oljekrisen eller energiprisstegen som egentligen kommer vara inflationsdrivande. Vågar man se igenom den eller kommer man anta att den letar sig in i övriga priser, vilket den kommer att göra. Så det är klart det är en smal väg att vandra där. Tur att vi har så många program där vi kan analysera både rapporter men också protokoll. Peter, tusen tack för denna morgon. Tack såklart också till ni som tittar. Hoppas ni är med oss 11:15 igen då det är börslunch, och så säger vi också hoppas att ni har en fin dag. Hej! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.